Disco Inferno, alltså. Gammal. Nej, vi måste gå tillbaka till Schlager och Melodifestivalen. Det är ju så. Jag tänkte beta av en av låtarna i Melodifestivalen. Här är från 2002, var jag med Barbados. Och det var ett väldans liv. Jag bråkade med brandmän och jag höll på. Den här låten som kommer nu, den höll vi faktiskt på att bli diskade med. Det var himla nära. Jag vet inte vad Bert gjorde, men plötsligt så var alla regler okej igen. Och vi fick vara med. Vi ska se om ni hittar den. För de sa, ja men det här låter som en... Det här låter som en 80-talare vi har hört förr. Så vi ska se om ni hittar 80-talaren i den. Men Barbados-versionen i alla fall, om vi säger så. Den är från 2002 och heter Världen utanför. Oh,